CrossFit är ett styrka- och konditionsprogram där man kör, man ständigt varierar övningarna man kör, och man kör dem med hög intensitet kan man säga. Och det är övningar där man jobbar både med redskapen, med kroppen som belastning. Övningar plockade från tyngdlyftning, vi löpning, vi jobbar med kettlebells, rep och ringar. Så stor variation av övningarna. Caroline började med CrossFit för bara 4 år sedan, men har ändå tävlat EM redan 4 gånger. På EM går de 3 bästa vidare till VM. Det har hon lyckats kvala in till 2 gånger och där hon som bäst placerat sig på 17:e plats. Mina största framgångar, det är när jag har lyckats kvalificera mig till CrossFit Games. Och det är som ett inofficiellt VM kan man säga. Det gjorde jag 2012 och 2013. På grund av ett skadat knä så blir det en höst utan tävlingar för Caroline. Målet är att istället kunna köra för fullt nästa säsong och att då ännu en gång kvalificera sig in till EM och förhoppningsvis även VM. Konkurrensen ökar hela tiden, eller CrossFit växer ju som sport. Så det är tuff konkurrens i just Europa. Och Europa är ju en väldigt stor region där vi bara har 3 platser till VM. Så det är tuff konkurrens, men jag ska kämpa för det. Att jag tycker CrossFit är rolig, det är nog att det är en ständig variation. Det är många olika övningar och du har ständigt någonting du kan utvecklas och förbättras i. Så liknar det ju på många sätt gymnastiken som jag hållit på med innan. Sen är det väldigt härlig gemenskap här när man tränar och man hejar på varandra. Så det är nog både att träningen är rolig i sig och att den härliga gemenskapen bland alla som tränar här. Caroline har tidigare tränat artistisk gymnastik under en längre tid. Och många av hennes styrkor inom CrossFit har hon tack vare sin gymnastikbakgrund. Allt som har med handstående att göra är väl det jag tycker är roligast. Livet är roligare upp och ner.